Startbilen rullar, det är klart för start. Lopp 7. Och vi har de 14 storna i Conperdy storserie med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet 2. My Choice öppnar bra utvändigt. 3 Sephora, mitt i banan 5. Brilliant Sensation. Galopp för 6. Restless Heart. Favoriten galopperar. Istället är det 3 Sephora till ledningen för 2. My Choice. Som tredje 5. Brilliant Sensation. Andra utvändigt för 10. Solid Wise Ass. Diskvalificerad nummer 6. Restless Heart. Mark Elias. Tredje utvändigt 8, Umbra. Fjärde utvändigt 11, My Liberty. Femte utvändigt 9, Laurenti. Samtidigt som 500 meter med ledande nummer 3, Sephora, passeras på 1.11,7. Då är det Vimpal som trycker gasen i baten med nummer 10, Solid Wise Ass, och nu flyttar fram sin häst till ledande position med 1400 meter kvar till mål. 10, Solid Wise Ass leder. I ryggen 3, Sephora som första häst i ena spår 5, Brilliant Sensation. Tredje invändigt 2, My Choice. Fjärde invändigt 7, Kommer Leia. Femte invändigt 1, Farida Sting. Sjätte invändigt för 15, Hip Hooray Bucko. På gång i tredje spår nummer 8, Umbra. Andra utvändigt just nu för 11, My Liberty. Tredje utvändigt 9, Laurenti. Fjärde utvändigt 13, Maharene Star. Ingves avslutar i andra spår med 14, Bianca Sisa. Samtidigt som 8, Umbra. Nu finns utvändigt nummer 10, Solid Wise Ass. Andra ut för 5, Brilliant Sensation. I rygg på ledan 3, Sephora. Fältet avslutas på innerspåret av 12, Livy Lady. Samtidigt som Colgini Adrian lyfter ut nummer 13, Maharene Star i tredje spår. Får ut framför sig nummer 11, My Liberty. May anfall i tredje, även nummer 14, Bianca Sisa. 10, Solid Wise Ass leder. 6.50 kvar till linjen, strax passering 1500 meter. Har på utsidan nummer 8, Umbra. I tredje spår nummer 11, My Liberty. Mellan hästar som andra häst i andra spår 5, Brilliant Sensation. 1500 meter, 1.14,9. Rygg på ledan nummer 3, Sephora. Tredje invändigt för nummer 2, My Choice. Som andra häst i tre spår nummer 13, Maharene Star. 10, Solid Wise Ass leder. 8, Umbra på utsidan. Luckan finns nu för nummer 5, Global Sensation. 13, Maharene Star försöker bakifrån. Körn i rygg på ledaren har vi 3, Sephora. 10, Solid Wise Ass. 8, Umbra på utsidan. I anfall i tre spår då från nummer 5, Brilliant Sensation. Via stretchen nummer 3, Sephora. 10, Solid Wise Ass. 8, Umbra. Längst ut nummer 15, Hit Hooray Bucko. Invändigt 3, Sephora. Längst ut 15, Hip Hooray Bucko. Butterflies in her eyes and her looks to kill. Time is passing, I'm asking, could this be real? Cause I can't sleep, I can't hold still. The only thing I really know is she got sex appeal. I can feel, too much is never enough. You always there to lift me up when these times get rough. I was lost, now I'm found, ever since you've been around. You're the woman that I want, so you're putting it down. Come my lady, come my lady. You're my butterfly, sugar baby. Come my lady, you're my pretty baby. I'll make your legs shake, you make me go crazy. Come my lady, you're my butterfly, sugar baby. Come my lady, you're my pretty baby. I'll make your legs shake, you make me go crazy. Diskvalificerade hästar nummer 14, Bianca Sisa, och nummer 1, Farida Sting. Come my lady.
dance with me. The smartest thing you ever did was take a chance with me. Whatever tickles your fancy, girls, me and you like Sid and Nancy. So sexy, almost evil, talk about butterflies in my head. I used to think that happy endings were only in the books I read, but you made me feel alive when I was almost dead. You filled that empty space with the love I used to chase, and as far as I can see, it don't get better than this. So butterfly, here is a song, and it's sealed with a kiss and a thank you, miss. Resultat, lopp 7, Coin Producer stor serie 2020, omgång 2. Här vann 15 Hip Hooray Bucko och Gustav Johansson. 2 i mål, 3 Sephora, Håkan K. Persson, 3 i mål, 13 Maharene Star, Adrian Collini. 15 Hip Hooray Bucko är uppfödd av My Little Pony HB med flera. Ägare gör Peter H. Sjöberg, Gelson AB och M. Dahl, och det är Peter H. Sjöberg som tränar hästen. Gustav Johansson satt i sulkin.